Tam tan fam tinio el niu. I en frog sport starter alla del tagarna po nol poeng. Red svar po en froga ger plus poeng o felsvar ger minus 3 poeng. Vilket resultat är möjliga efter 5 frågor. Kan vi titta på fråga först då. Så 1, 2, 3, 4, 5. Så har vi första möjlighet. Tar vi det då. Plus 2, plus 2, plus 2, plus 2, plus 2. Då har vi 10. Andra. Så har vi minus 3, minus 3, minus 3, minus 3, minus 3. Så har vi negativ 15. Så det kan vara mellan negativ 15 och positiv 10. Högst 10, minst 15. Och vi fortsätter de andra möjliga. Tredje möjligheten, så har vi minus 2, plus 2. Plus 2, plus 2, minus 3. Och det är plus 2 fortfarande, minus 3. Vad blir det då? 2, 4, 6, 8. Då blir det 5. Fyra möjligheten, fjärde. Plus 2, plus 2, plus 2, minus 3, minus 3. Då har vi 6. Minus 6, 0. Femte möjligheten, vi fortsätter. Plus 2, plus 2, minus 3, minus 3, minus 3, 4, minus 9, minus 5. Sjätte möjligheten, möjlighet, så har vi plus 2, minus 3, minus 3, minus 3, minus 3. Då har vi 12, det är negativ 10. Som jag har sagt, det är mellan negativ 15 och positiv 10. Då har vi 0 där, det är mellan där. Och negativ 10. Jag tror det finns inget mer. Därför vi har gjort det redan här. Det blir minus 15. Och alla är rätt, så blir det 10 poäng. Det är lite orättvist.